Ja, vi är här i sommarfestivalen och nere i festivalöknen och jag och Teitur vi får gänga runt nu och pröva att han goa eller inte så goa festivalmaten. Cool. Runt om den. Paula Hansen under, Jens Marna Hansen. Du Teitur, vi blev samt om en topp 3-lista. Ja. Ja. Vill du se det? Ja, 3 Oha. Det var nog näst fra Møvøya. Det var nummer 3. Ja, jag hade vi var samt om det och vi var nu att ända inne i Hotell Färjön och ett kött så där och vi blev samt om det nummer 2, ja. Ja. Det var 2 det var öliga gott var det. Läckert. Ganska synter finare, synturare än inne men det var öliga gott var det. Och vill du se för ettaren var? Ettaren var gott heter det.